Ja, grattis, detta är en ganska cheap grej. Men du kommer definitivt inte tacka nej när du väl har tassarna på din nya tjej. Inget att du gör. Jonathan, öppna paketet. Ja, jag gör det. Vad fan? Öppna det här för fan. Vad är det för något, Jonathan? Vad är det för något? Pull the wool and jam the lamb. I love you so much, I'm going to... Vafan... Det här låter pervers, det är inte... Nej... Fan vad sjuka, ni sjuka i huvudet. Ni fan sjuka i huvudet, jag fattar vad det är från nu. Vad är det för något? Nej, fy fan. Får jag prata om det här? Nej. Jonathan, fan vad sjuk jag är. Jonathan! Nej, fy fan vad sjuk jag är, jävlar! Nej, jag kan inte säga det. Nej, säg det inte. Jo, säg det till dig på mig. Jag kan inte säga vad det är. Om jag är på engelska då? Nej, fy fan. Ingen idé om du lust att säga vad det är på. Nej. Himla bra. Fan vad sjuk jag är. Grattis. Har du flyttat lite av varje då? Nej.